Tjenis allihopa och välkomna till en helt ny video. Efter popular demand så har jag beställt en hel stor kartong värd 20 000 kronor ifrån Jerf Avenue. Och jag har ju som ni vet tidigare testat, det började med Bianca Ingrossos klädmärke Avora. Sen så har vi köpt LXA, alltså Linn Ahlborgs märke och så vidare. Och vi testar helt enkelt de influencermärken, i det här fallet Jerf Avenue, passar för plus size. Som ni kanske vet, jag är ungefär 1,68 cm lång. Jag väger ingen aning, men jag har en stor mage. Jag älskar min kropp och jag är extremt glad och taggad på att se att märken faktiskt släpper saker i 2XL, 3XL, 75XL, kalla vad du vill. Och i många fall så tycker jag att folk är lite hårda mot influencermärken och säger typ såhär, ah, det finns inte i en 60. Nej, jag fattar det. Det är svårt, det är dyrt, det tar tid. Och det är klart att allt kan bli bättre, men jag kan nästan inte handla kläder på någon normal kedja. Förstår du vad jag menar? Jag har inte kunnat handla på H&M, på jag vet inte när. Ni vet att jag älskar Monki, det är min favoritkedja. Och jag kan ha mycket av deras kläder, men absolut inte allting. Och sen har jag inte så jättemånga fler alternativ på, ni vet, de här mest kända, lättillgängliga grejerna. Så jag blir extra glad när influencermärken släpper storlekar större. Och här är en stor skillnad, när influencers släpper kollektioner med andra saker som är, jag vet inte, en AKD och sådär, då finns det nästan aldrig någonting som jag skulle kunna ha. Och hittills har vi haft stor succé både på Avora, på Linn Ahlborg, givetvis Linda Maries kollektioner med Ellos. Hon är ju en pärla, hon vet hur man gör hon. Men idag ska vi i alla fall hoppa in i Matilda Jerfs egna märke Jerf Avenue. Och jag har inte så mycket som, wow, eller jag har ju öppnat den här kartongen. Jag ska se här, men jag har inte öppnat plasten. Och så här mycket saker, ni ser allt är fint paketerat här i. Här gillar jag spontant att det inte är någon plast. Det är så, kolla här. Det är så mycket grejer här i som jag hoppas att ni är taggade på. Och som ni förstår, innan överkonsumtionsmänniskorna skriver eller som gnäller över det, jag kommer absolut inte behålla allt det här. Jag kommer behålla de saker som jag genuint älskar och trivs i. Allt det andra kommer att åka tillbaka. Jag har köpt en stor variation av olika typer av klädesplagg, så att ni ska få en bild om det är möjligt att ni kan ha på er kläderna ifrån Jerf Avenue. Och givetvis så ska vi prata om märket i sin helhet. Nu ska jag klä av mig, ta mig på mig första plagget och så får vi se vad vi tycker. Okej, för sakens skull, jag har en sån här, ni vet, som jag alltid har på mig, du vet, en tyg-BH typ, den har jag bara petat ner här. Det här är ett tvåsätt, man köper dem separat. Jag har också cykelbyxor under förresten för att jag hade det på mig. Men om de sitter lite konstigt, jag har inte dubbelkollat så att de är uppdragna så ordentligt. Men hur som helst, det här är alltså ett tvåsätt, de säljs separat så man kan köpa en del. De här är i XXL och är, jag tror att de heter mintgröna. Det är alltså en tubtopp. Och jag skulle ju haft en annan BH då såklart, det ser lite roligt ut här, det får ni tänka bort. Och en kjol. Personligen så älskar jag kjolen. Jag tycker den är jättefin. Dock så tror jag att den här kommer att bli slapp över tid, förstår du? För att den är såhär, ni vet, jag vet inte vad man kallar saker. Jag är inte heller så duktig på tyger och så, så ni får ursäkta mig, men den är så här tunt, ni vet, stickad. Och den är jättefina tycker jag. Jag har en liten spegel här på sidan. Oh, jag är redan så svettig här inne. Jag har en liten fläkt igång, ni får ursäkta om den låter. Men det är ju typ 500 grader ute när vi spelar in det här. Jag tycker att den här är jättefin. Det här är ingenting som jag skulle ha på mig dock. Jag envisionade någonting annat och tänkte att det skulle vara fint i min nya hårfärg. Men nej. Dock, absolut en XXL, det måste jag säga. Och jag tror också att de flesta kanske skulle kanske ha den här lite mer, jag vet inte, uppdraget kortare. Det där var lite, alltså jag skulle typ ta det så här. Jag måste säga att jag skulle typ haft det här på mig och gå ut. Jag tror faktiskt det. Frågan är, jag har en blazer. Frågan är, det här sättet är okej. Jag tycker verkligen att det är true to size. XXL alltså, men jag har också en blazer. Och som ni vet så älskade ju jag blazern ifrån Linn Ahlborgs märke. Men den här är svart. Och jag tänkte i alla fall nu då, jag måste vara jätteförsiktig så att jag inte får några fläckar på kläderna givetvis. Men det här är alltså, vi ska se här, en svart blazer. Och den ska givetvis vara XXL eller? Jag måste bara dubbelkolla så jag säger rätt. Det är 3XL det här. Så att jag vill ju att den här ska se, vad heter det, oversize ut även på mig. Jag testar väl den direkt över det här. Ja, det gör den ju faktiskt.
okej. De här tjejerna alltså, samtliga damer i den här bracketen, Matilda, Lin, alla andra otroligt fashionable influencers, kan det här med oversized blazers alltså. Är den här inte svinfin? Nu behöll jag ju dock den från din Ahlborgs märke. Och frågan är ju om jag verkligen är en blazer-tjej nog att jag ska ha en svart också. Jag behöver nog eran åsikt på det. Men den är väldigt, väldigt snygg, om jag får säga så själv. Alltså gud, det bara rinner om mig redan i pannan. Alltså väldigt, väldigt snyggt. Jag skulle typ haft, jag skulle kunna ta det här. Tänk dig om den här kjolen hade varit en lång kjol, då hade jag haft det här kvar. Superfin i alla fall, jag vill gärna höra eran åsikt om det. Angående kavajen, blazern, vad är skillnaden på en kavaj och en blazer då? Forever Blazer heter i alla fall den här. Jag tycker att den ser fin ut. Den känns bra. Och det som jag har hört om Jerf Avenue generellt, och ni får inte glömma bort att Jerf Avenue är ju lätt den största svenska influencerklädmärket. Alltså Matilda är ju enormt stor utomlands, med all rätt. Hon verkar vara universums gulligaste tjej, eller? Men det som jag har hört om märket, och det var innan jag bestämde mig för att göra den här videon och ingenting, det är ju att många tycker att de är lite för dyra gentemot vilket tyg och feeling man får för dem. Att det är billiga tyger som inte andas och sånt. Jag kan ingenting om det där. Jag kan ju avgöra om jag tycker att ett plagg är skönt eller om jag svettas mycket och så, men jag kan inte stå här och testa 1000 plagg och bara dålig kvalle. Alltså jag kan inte det. Med det sagt, om man tittar på den här, det kan jag se med ögat att de är väldigt välgjorda plaggen. Och det tänkte jag på nu också, jag har ju sorterat dem här runt mig, att allt verkar väldigt välgjort, tycker jag. Jag får se den här kavajen då. Det gröna sättet däremot, fint i storleken, finns säkert någon i min storlek eller runt mig som skulle älska det här sättet. Det här är ingenting som jag skulle ha på mig. Okej, jag såg det här sättet på Felicia Aveklev och bara, jag måste ha det, men jag vet inte. Okej, för det första, det här är återigen tvådelat, det här är 3XL. Det är virkat, jag gissar att det är virkat och inte stickat, men jag är ledsen om inte jag kan säga rätt. Tyvärr så sitter, det här bandet hade jag velat ha, förstår ni, under tutten eller över tutten, förstår du? Och nu blir den mitt på tutten. Det kanske bara jag som stör mig. De har ju också då alla de här klänningarna väldigt lågt nu för tiden, det är ju inne. Nu har jag återigen, det här är ju cykelbyxorna under då. Okay, de har korvat sig lite nu för att jag klarar av att på mig. Men ni ser ju i alla fall hur linnet ser ut. Och tanken är ju att kjolen ska vara lång. Men alltså jag kan bara inte. Jag vill ju ha den här kjolen typ här. Förstår ni? Och det som jag tyvärr tycker är tråkigt, det som jag liksom tycker är, det som blir negativt, är att den här kjolen är väldigt dyr. Och jag kan förstå det, för vad jag har förstått det som, och kvotar mig inte på det här, så virkade saker går inte att göra i maskin, utan det är någon som har gjort det liksom, eller typ så här halvautomatiskt liksom. Och därför förstår jag att den är dyr, men den är bra genomskinlig, och då har jag ändå bara ett par, alltså de här är ju inte riktigt lika krämvita, men ni ser, de här är typ gråa-ish. Och de syns väldigt mycket igenom, och jag måste alltid ha cykelbyxor på mig nästan, om inte är någon kortare outing, för att annars så får ju jag skav mellan låren. Så det måste liksom funka om jag inte ens kan ha dem ljusa under, förstår ni? Med det sagt, toppen kommer inte jag behålla, för att det här stör mig. Det här kommer störa mig så mycket att jag inte kan ha den här på mig. Det går också för att knyta upp den här om man tycker det är kul. Med det sagt, den här kjolen, jag älskar den så mycket. Jag funderar på om jag ska testa den med någonting annat. Har jag några, någon tröja som det skulle, jag har ju bara ett vanligt. Ja, jag vet inte. Vad tycker ni? Alltså den är jättefin. Och är det 3XL? Ja. Inte toppen kanske. Den tycker jag är lite snålt för att vara en 3XL. Speciellt för att när man är en 3XL, och jag vill bara säga det att jag är väl typ det då, obvi, så har man i regel lite större boobs än vad jag har. Jag har nästan inga boobs, plus att jag har nästan alltid såna här, ni vet, som gör att jag inte har liksom, jag har inget värdering, ingen, du vet, ingen push-up, ingenting så. Men jag tänker att de flesta som är i min viktklass har kanske lite större badonkas, och det finns inte en chans i helvetet att de skulle komma i den här. Förlåt, jag fick ett sms, jag har inte stängt av ljudet. Det finns liksom inte en chans i helvetet att de skulle få in den här, speciellt på grund av sömmen. Så toppen tycker jag är lite fel måttat. Kjolen däremot, det finns, nu ska vi se, jag vet inte ens var gränsen går, jo, det finns plenty av rum, förstår ni? Att båda har den här längre ner, uppe på magen och så vidare. Så lite
oense om det, men jättesöta. Felicia Aveklev såg ut som en dröm i de här. Och det tycker jag att jag också gör. Första riktiga besvikelsen då. Det här är en klänning som heter Blue Dream Dress i XXL. Och jag får inte ens på den här, alltså jag försökte nu då. Jag får alltså inte på den här ens över halva mina lår. Och jag skulle inte få plats med ens halva min runt här. Och då är det återigen, jag är väldigt, väldigt, alltså min kroppsform är att jag är väldigt bred. Alltså även när jag har varit betydligt smalare så har jag alltid varit bred över bröstbenet, axlar och så. Och det finns inte en chans i helvetet att jag skulle få på mig den här XXL-klänningen. Så den, det är jättesynd, den är superfin alltså. Den är så fin, förlåt mig, tyget är så fint. Sömmarna är så fina, jag ser hur fint fallet är. Men det här är enligt mig inte en XXL, utan kanske en XL. Kanske. Men jag kan inte ha den under några omständigheter. Alltså alls. Och jag ska se här nu om det här är exakt samma eller. Nej det är det inte. Det här är en tanktop eller nej, kan det inte vara. Jo det är det, okej. Det här är en topp till och med, oh wow. Hur ska jag få på den här? Men va? Okej. De här, ah det här är bak och fram, okej. Låt oss gå igenom den här journey tillsammans då. Snälla, de här girlisarna hörni. Ska jag igenom här? Men ska jag ha den som en... Det är en väst eller? Förstår ingenting. Måste titta på en instruktionsvideo för kläderna jag har köpt. Thai. Hette den inte Thai? Alltså, inte Thai som Thailand utan Thai som knyta. Nej men herregud. Vänta, ge mig en sekund. Jag ska försöka. Åh herregud, ge mig bara vanlig klänning. Jag ska försöka bara ta reda på vad jag gör. Jag kanske inte ska ha armarna i den här. Fast det ser rätt ut på baksidan. Ge mig en sekund, jag ska bara googla lite och se. Okej, okay, jag förstår, men jag förstår samtidigt inte. Så här ska den alltså vara, den ska bara knytas här. Så det är öppet på magen. Alltså den här är ändå sjukt fin. Återigen, och det är alltid lika svårt. Även om jag tar en bättre BH när jag spelar in de här halsen, så passar de ändå inte alla plagg, förstår ni. Så det är därför jag inte, alltså ja, det är därför jag bara kör mina tygtopp eller BH. Jag har ju riktiga BH också. Men den här vet jag inte riktigt vilken jag, typ jag skulle använda som det är sån här baguette stripes eller så. Jag tänker att den här är allra snyggast om man inte har någon BH under. Men den här är jättefin. Det här är någonting som jag aldrig hade så mycket som tittat på om inte hade gjort den här typen av video. Men jag känner mig jättefin i den här. Jag vet dock inte riktigt vad jag skulle ha. Alltså givetvis som sagt en annan BH under. Men jag vet inte riktigt vad jag skulle ha. Jag vet inte riktigt vad jag skulle ha ha till och så. Men om ni också tycker att den här är fin, borde jag springa upp och hämta en annan BH. Jag tänker alltid att jag kanske borde gå och göra det. Men det är uppe och det är så varmt uppe. Jag kommer bli ännu varmare, det bara rinner om mig. Vad tycker ni då? Vad ska man ha den här till? Vad hade hon till? Jag tittade ju här då på Jeff Avenues hemsida. Hon har typ de vita byxorna, fanns inte i min storlek va? Nej. Hon har typ ett par vita långbyxor. Hon har också jeans till. Hon är cool, Matilda alltså. Jag vet inte fan, men jag tyckte typ att den här var rätt söt. Väldigt fin tyg, då kan jag ingenting om tyg, men den här är väldigt fin. Så bröllopstyg tycker jag. Vad tycker ni med mina very sexy cykelbyxor? Okej. Okej, ett, jag har så mycket tankar och känslor just nu att jag faktiskt blev lite paff en sekund. För det första, Natasha känner ni kanske vid det här laget, som också numera hjälper mig att klippa de här videorna. Och är en av mina närmsta vänner och fantastisk människa på alla sätt och vis. När vi var i Stockholm samma sist så mobbade jag hennes linne. Jag bara, Natasha, vad har du på dig liksom? Vad är detta? Det är ju för kids. Det är typ ett sånt här linne, inte riktigt men alltså viben var lite, du vet det här, inne. Redigera näts här, jag måste bara lägga till den här side storyn, det kommer gå jättefort. Men jag, Maggan och Felicia har varit i Frankrike. Vi ligger på hotellrummet i Stockholm. Vi har precis kommit hem till Sverige. Vi scrollar på TikTok. Scrollar förbi en tjej som har typ en helt vanlig basic outfit på sig. Ett vitt brottarlinne. Gud förbjude. Och Maggan skriker ur sig. Vad fan har hon på sig? Varpå jag och Felicia kollar på varandra och bara. Maggan,
jag har ett exakt ett sånt linne på dig, på mig. Vad fan är det för problem? Och då börjar vi skratta så jävla mycket så vi börjar gråta. Insert klipp. Kom här. Åh, oh, kolla. Maggisen gråter för att vara så elak mot mig nyss. Ja, i Maggans värld, uppenbarligen, ett helt vanligt vitt brottarlinne är det fulaste man har sett. Jag kan inte förklara hennes hjärna. Jag vill bara säga att vi är, det här är en jargong vi har. Vi love each other very much. Men vi har uppenbarligen väldigt olika klädsmak. Det var det. Det här är det finaste typet av linne jag någonsin har sett. Återigen, jag hade nog haft en annan BH till. Men alltså jag älskar det. Och det andra saken som gör mig, så förlåt Natasha. Du är en gud i mina ögon, det vet du. Men någonting annat som händer nu, som jag faktiskt ärligt talat ska säga nu. Jag har aldrig i mina 30 år här på jorden kunnat ha ett par oversized byxor som faktiskt är oversized på mig. Det har aldrig hänt. Oversized byxor på plus size blir tajta för att de är alltid fel proportioner liksom, förstår ni? De här är onekligen lite långa, de är stora, de är puffiga. Men kolla här. Det är oversize. Midjan sitter uppe. Jag hoppade lite här nyss trots att det var varmt. De här är svinsnygga. Är jag cool nog? Kanske inte. Är jag byxig nog? Absolut inte. Jag älskar ju kjolar och klänningar. Det är, och byxdressar. Men med det sagt, jag är cool. Förlåt, jag känner mig så jävla cool. Jag känner mig som jag känner mig som den coolaste 30-åringen på min gata. Jag kan inte beskriva mig. Tycker ni att de här är fina? Alltså jag tycker de är svinfina. Och det här är då, jag måste titta på den här lilla lappen eftersom lappen sitter bak på de här. Det här är alltså, jag måste nog behålla de här jeansen för övrigt. Det här måste vara First Choice Pants Grey. Nej, det är nog de andra. De har jag sen, eller grey, alltså beige, grå. Det här måste nog vara, det här är för övrigt ribbed top white i 3XL. Lite snålt för att vara en 3XL, men ändå godkänt. Men det här måste nog vara go to pants i brown 3XL. Ganska säker på att jag hade kunnat ha 2XL, men då hade de inte blivit riktigt lika oversize. Alltså de är så fina, kolla bak. Förlåt, men kolla bak. Jag kan vara, det ser ut som att jag gick ur filmen Step Up. Och det är en bra grej. Och då tänker halva er som tittar på den här bara, vad i helvete är Step Up? Och andra halvan är nu, jag undrar vart jag kan streama Step Up. Alltså, ursäkta. I'm cool bitch. Eller jag ska inte kalla det bitch, det var en endearment. Okej, okay, alltså ärligt talat, jag känner mig svincool. Blazen till det här. Jag måste nog behålla båda de här faktiskt. Det här är det första som jag känner i hela den här haulen där jag är så här. Wow. Och jag betalar faktiskt mer än gärna den här prislappen för ett par, de känns jävligt rejäla jeans alltså. I love them. Vad tycker ni? Är jag cool nog? Okej. Två motpoler igen. I vilken värld är det här 3XL? Eller är det inte ens 3XL förresten? Jag skulle ha tittat innan jag gnällde. Det här är alltså, för det första, shortsen som jag har på mig heter Breezy Shorts Black i 3XL. Alla produkter är, jag har skrivit alla här nedanför och i bild och så, men ändå. Den här heter Daily T-shirt Ribbed Coco i XXL. Okej, okay, då tycker jag kanske att det här är en XXL. Kanske till och med en XL faktiskt, som jag ska vara den som är den. Det är en sån här, ni vet, lite ribbad, härlig. Jag gillar längden, du vet att den är lite längre. Jag tycker många t-shirtar är lite korta. Alltså antingen får det vara kropptops eller så får de vara längre. Jag hatar mellangrejet. Jag tycker att de är fin, den är fin. Hade de varit i en storlek större så tror jag att jag hade gillat den mycket. Men nu gör jag inte det. Shortsen ger lite, återigen, jag har aldrig haft ett par byxor som ska vara, förstår ni? Som ska vara full, eller oversize, som är det. Tyget är att du vet såhär lite styvare, typ kostymigt tyg. Har en liten slits, jag känner mig lite som att hej, jag är pappa, eller förälder kanske, för det är inte bara pappor, men förälder som ska gå på hockey. Vad är min keps och merch tröja? Boom, boom, förstår ni? Och inte helt arg på den.
viben. De är också extremt sköna. Stora bra fickor. Jag gillar längden. Jag gillar faktiskt allt på de här. Det här är nog potentiellt också, jag ska se så här så att ni ser. Kanten är också sån här, jag vet fan, svart är så svårt att visa här, men ribbat liksom. Och den sitter liksom på mig jättebra, sitter uppe. Men jag har jättemycket plats att äta mat på, ni förstår. Oj, här hänger lappen. Älskar shortsen, jag kan också om jag vill, skulle jag gissa, kunna ganska snyggt ta dem längre upp, förstår ni, med typ en tubtopp eller så. Eller någonting, jag vet inte. Fett nice, tröjan nej. Eller jag gillar den, men jag tycker att den är för dyr för vad det är. Och jag tycker också att den sitter inte tvärfint på mig, för att den är lite för tight liksom. Så, shortsen däremot. Fan alltså, var det någonting som jag trodde om Jerf Avenue, så var det inte att byxorna skulle bli det som gick hem hos mig, måste jag ändå säga. But it is pretty, for sure. Matilda, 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 Matilda. Det här är deras långklänning, och lång är den helvete. På, alltså jag är lite i chock nu, den här är så fin. Alltså jag är så svettig nu och jag är så klibber nu, och nu ska ni få se katastrofen. Jag kan inte knyta den här själv, som ni ser. Jag behöver ju obby ha en annan BH, eller ingen alls faktiskt. Ärligt talat ingen alls, skulle jag säga, och så får man tejpa tuttarna lite. Man kan också, pro tip på såna här, speciellt, jag har lite ojämna bröst, och det kan se lite, jag tycker att det syns väldigt tydligt när jag inte har någon BH. Även när jag har en sån här, ni vet, bara tyg-BH, där gör ju liksom ingenting för stödet och så mycket. Då brukar jag tejpa fast, ni vet, en sån här, ni vet, en sån klister-BH, hopp. Och sen brukar jag tejpa den med, ni vet, boob-tejp. Sitter svinbra, i alla fall. Svinfin, den här kan, den här vill jag ha på min begravning. Och jag vill ha den här på alla fester jag någonsin har gått på. Den här är så fin, och den kommer, och det, jag har bara knutit så lite som jag nådde. Men jag är själv hemma idag, så jag kan inte be någon knyta den åt mig. Den här kommer absolut att funka för mig. Den är rymlig och bra runt mage. Enda grejen är väl då att den är, ja, jag vet inte hur jag ska visa det. Den är lång alltså. Den är riktigt lång på mig, säkert 10 cm. Och jag är ju ingen klack tjej. Men alltså den här är så fin, jag kan inte beskriva mig ord hur fallet det och så. Jag har aldrig känt mig så fin i den här typen av klänning innan. Wow! Kanske lite tajt för att vara en 3XL. Jag skulle kalla den kanske en 2XL, men så himla fin. Det är precis det här jag önskar att den blåa som var tidigare var. Nej men den är jättefin. Wow, wow, wow. Så jävla varm just nu. Jag måste nog ta en liten paus tror jag innan jag fortsätter, men så fin. Ursäkta, vad gullig eller? Jag orkar inte. Det här är typ det sista vi ska testa. Eller jag har byxor och skjorta kvar, men alltså det här är det gulligaste jag sett. Jag är ganska säker på att jag har sett den här, jag har sett den här på många ställen på TikTok. Men jag är ganska säker på att jag har sett den här på Felicia Avklev också. Som för övrigt är min största girl crush, som ni kanske vet, därav besattheten. Men ja, men den här är så gullig. Nej men alltså den här är så himla gullig. Det är det här tyget, det kanske är det här ni har pratat om. Det är alltså, jag vet inte om jag kan, jag vet inte om det går att se, men det är liksom det här lite, vet. Det känns lite, det är inte bara liksom i mina ögon bomulligt liksom mjukt, utan det är lite glansigt. Som ni kanske vet så gillar jag den typen utav material. Den här faller ju också fett fint. Tycker jag att den är för kort? Nej, det tycker jag inte. Jag ska inte ha svarta trosor under som jag har nu, cykelbyxorna har jag ju åkt för länge sedan, men jag ska inte ha svarta trosor under den här, utan det är verkligen vitt som gäller, men I'm cute. Ser lite nattlinigt ut, men jag gillar typ det. Tänkte den här med blazen över, oh! Okej, okay, älskar, den här får definitivt stanna, eller vad tycker ni? Återigen, lite. Jag önskar att de här bara var lite större kuperna. För har man en större på Jussel, då kommer den här stömmen att sitta liksom mitt på tutten. Det funkar ju för mig också, jag ska inte klaga, men bara för future reference så tror jag kanske att någon med större tatas tycker att det inte funkar så bra. Men jag älskar den här. Wow, den är jättegullig, tycker jag. Så himla söt. Medan jag står här och knäpper upp den sista skjortan, som jag också är väldigt taggad på. Det var återigen en sån sak från Lynn Ahlborgs kollektion, eller från Alexa Label, som jag bara, alltså jag älskar den så mycket. Jag ser fram emot att det blir lite mindre varmt så jag kan börja använda den. Men de här byxorna,
De är för stora. De är ganska mycket för stora också. För det första så är de så här. Alltså jag hade nog kunnat ha kanske 2 storlekar mindre. Och jag vet liksom inte, ska jag ha dem här uppe, ska jag ha dem här nere. De är också väldigt långa och väldigt oversized. Det här blir ju inte lika bra som med jeansen. Och jag fattar att de ska kanske vara lite oversized, men de här är för oversized. Jag vill inte dra över något över huvudet nu, för jag är så jävla svettig, så jag vill inte skita ner grejerna om jag inte ska ha dem kvar. Det är därför jag håller på med skjortan till förbannelse. Men den här skjortan påminner mig otroligt mycket både i tyg och färg och allting från den som jag behöll ifrån Linn Ahlborg. Och den har jag hunnit använda 2 gånger och gillar jättemycket. Alltså extremt mycket. Så jag har ändå höga förväntningar på den här. Byxorna som sagt är ju ett big pass, men nu har jag inga fler byxor att testa, okej. Jag behöver nästan inte knäppa in den här. Jag kan säga att jag inte alls gillar den här lika mycket som passformen med från Linn Ahlborgs märke. Och jag skulle säga att den är lite snyggare passform för någon som har plus size. Jag tror att den här passformen passar bättre på de mindre storlekarna än vad Linn Ahlborgs gjorde. Förstår ni vad jag menar? Kvaliteten känns ungefär densamma. Jag tycker dock sömmar och sånt finare på Linn Ahlborgs märke. Den här är ändå fin, men jag gillar den så mycket mer. Och jag kan inte riktigt sätta orden på, ni brukar vara duktigare på att sätta orden på det, varför jag tycker så, eller sådär. Ni ser ju säkert det. Men den här är på något sätt lite mer, jag vill inte att de ska vara formfittade, för det är ju inte tanken med en oversized skjorta. Men den andra var liksom ändå mer fittad på något sätt. Förstår ni vad jag menar? Inte att den är så här smalare eller kurvigare, whatever. Den här är bara fyrkantig. Och jag vet inte om det kanske är för att jag har de här byxorna på mig som får mig bli avtänd, men I do not know. Alltså, jag ska bara ta av dem här så att inte jag svettar ner med dem här. Så kan vi sammanfatta. Okej, jag håller på att ta på mig min klädningsmedel från början, som jag redan har svettat ner idag. Och alltså, ni ska inte underskatta, alltså. Jag ska inte säga att det är typ 28 grader ute. Fuktigt, ni vet, så här i luften. Det har regnat i natt och så. Och här är det källaren, så är det så här fuktigt och så här. Och allt det här bytandet. Åh, jag är så svettig, ni ser ju det i hela videon. Det bara rinner om mig liksom. But it is what it is. Då tänker ni, men Margareta, du har ju 2 påsar kvar i här bakom dig. Och det är nämligen så här. Jag hade köpt en underdel och en överdel på bikini. Men det står här då, såklart, man får byta ut badkläder. Alltså man får returnera dem och så. Men i morse när jag vaknade, så vaknade jag och fick min mens. Och det betyder att jag inte vill testa. Det spelar ingen roll att jag liksom skött det, eller vad man ska säga. Plus att jag är extremt svettig. Och det gör att jag det var en sak med kläderna, men nu snackar vi liksom underkläder. Däremot, så jag tänkte inte testa de här, men däremot så tänkte jag att jag skulle visa, vi kan prata lite om storlekarna. Jag tycker att jag har gjort det, kan göra en ganska bra bedömning. De hade inte heller så mycket sånt här i lager, för det har ju varit högsäsong. Men det här är alltså en topp, en bikinitopp. Den heter inget mindre än, ingen aning, för det står inte här, men det står väl på den här lilla det står ju såklart på påsen. Det här är Tankini Top Black i XXL. Och jag skulle säga att den är i minsta laget. För att vara XXL. Men den ser fin ut och så. Jag hade säkert gillat den, tror jag, om jag hade kommit i den. Det vet jag ju nu inte då. Jag ska stoppa tillbaka den här direkt och lägga i min lilla låda. Som sagt, jag vågar inte chansa på det nu då. Det här är High Waist Bottom Tangerine i XXL. Och den här färgen var ju dödlig. Det var det som sög in i mig. Ja, de här var bra i storlek. De här hade jag lätt kunnat ha. Det här är ju sådana då som är lite mer typ, jag vet inte vad man kallar det. Ja, men de är liksom lite högre upp på stjärten. De täcker inte hela stjärten, så att säga. De här ser svinfina ut. Jag är helt fan shit, borde behålla de här. Men jag ville ha toppen också. Den var utsåld i orange. Jag ska dubbelkolla på hemsidan. Jag ska dubbelkolla på hemsidan om toppen fanns i den här orangea. För jävla vilken fin orange det var. Älskar. Men jag kanske behåller de här bara idag. Alltså jag kommer inte skicka tillbaka paketet idag ändå. Okej, min kamera visade att den var överhettad. Så jag ska wrap upp det här nu. Men jag kanske faktiskt behåller de här. Jag ska testa de här ikväll efter att jag har duschat, du vet då. Och så kanske jag kan se hur jag känner för det. Så det är inte omöjligt att jag har de här kvar. Då kommer ni säkert att få se dem i alla fall på Instagram och så. Men kvaliteten och så kändes ok för badkläder. Det är jättesvårt att veta, tycker jag, innan man liksom har badat med dem i flera veckor ändå. Generellt, Jerf Avenue är precis som att jag har blivit imponerad utav Linn Ahlborgs märke, Avora och så är jag
även positivt överraskad av Jerf Avenue. Och jag tycker att de har en superfin branding som är både inkluderande och alla typer av både kvinnor och män och icke-binära och alla hudtoner, alla storlekar på sin hemsida. Och Matilda verkar ju vara universums sötaste. Jag har aldrig träffat henne, jag känner ingen som känner henne. Eller det kanske jag gör. Men jag vet inte, jag visste inte i så fall att någon jag känner henne. Men hon verkar verkligen vara, det gör jag visst förresten. Jag vet att Jessica, min makeupartist kompis Jessica på Instagram, när jag sett henne 1000 gånger, Hedman, hon har ju sminkat henne förresten. Så tekniskt sett betyder det att jag känner Matilda då, om hon känner Matilda. Det blir som en sån här, ni vet. Så, skitsamma. Hon verkar i alla fall as söt och gullig och bra och trevlig. Jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon. Det är verkligen den som ni mest har efterfrågat. Vill ni att jag ska fortsätta göra tester på influencermärken och se om de är plusvänliga, lämna kommentarer vad ni vill se, så fixar jag det. Kanske inte så många fler i sommar, men jag tänker framåt hösten igen, mellan adventskalendrarna, efter adventskalendrarna, så kan vi köra på det precis som vanligt. Tack för att ni tittade idag, och glöm för tusan inte bort att prenumerera om ni gillar mig, skönhet, kläder, you name it. Så syns vi förhoppningsvis i min nästa video. Hejdå!